Ja, då ska vi demonstrera vår kalkylator på vår hemsida på nikander.com. Vi har 2 stycken olika kalkylatorer. Den första är till för mobiltelefoner och den andra är till för systemkameror. Den första för mobiltelefoner, där har vi lagt in de 4 vanligaste märkena. Vi har bland annat iPhone, Samsung och Sony Xperia har ganska bra kameror på sina telefoner och därför tar vi med dem. Och den är ganska straightforward. Du bara klickar i vilken kameramodell du har så tar den här kalkylatorn fram hur många megapixlar du har och hur stor bild du kan få och så vidare. Det är bra att veta om du ska planera och skriva ut semesterbilder och så vidare. Den andra är till för systemkameror. Den kan få lite mer detaljerad information utifrån den här kalkylatorn. Där du kan själv ställa in förhållandet mellan bredd och höjd på din sensor. De olika systemkamerorna har lite olika storlekar på sina sensorer. Och därför har jag gjort det tillgängligt att lägga in höjd- och breddförhållande på sensorn själv och megapixlar. Och då givetvis DPI, alltså kvaliteten på bilden själva. Så demonstrera mobiltelefonkamerakalkylatorn först. Som ni ser här så har vi en lista för mobilkameror. Och i den här listan har vi lagt då, som vi sa innan, 4 stycken olika modeller. De vanligaste modellerna Samsung, iPhone och Sony och OnePlus. Vi kommer fylla på den här listan framöver. För att demonstrera så kan vi ta en iPhone 12. När vi väljer iPhone 12 så kommer den ta fram hur många megapixlar den har. Och senare i nästa steg så kan du välja vilken kvalitet du vill ha. Första inställning är 100 dpi. Det är en godtagbar kvalitet. Vill du ha högre kvalitet så får du mindre bild. Och ju högre dpi du har desto mindre blir bilden. Just nu med 100 dpi så kan bilden bli 102 cm bred, alltså över en meter. Och utskriftshöjden blir 76 och då har du ändå godtagbar kvalitet. Vill du ha högre kvalitet så kan vi klicka in för att demonstrera. Vi kan ta först 200 dpi. Nu kommer höjden och bredden bli mindre. Det tar lite tid. Där kommer det. Vi ser att med DPI med en god kvalitet så blir utskriftsbredden 51 x 38 cm. Och givetvis då, ju högre kvalitet du har, desto mindre kommer bilden bli. Du kan även ställa in förhållandet, vilket beskärningsförhållande du vill ha. Som alla mobiltelefoner har. Vi har de 3 grundläggande inställningarna till 4.3. Det är sensorns storlek på kameran. Sen har du ett beskärningsförhållande som beskär sensorn och den är på 16.9, alltså widescreen och kvadrat. När du beskär din sensor då blir bilden mindre. Som du ser så har vi 34 cm utskriftsbredd och utskriftshöjden är 25. Beskär vi bilden i ett widescreen-format så kommer utskrifthöjden bli lägre. Så vi klickar i den och ser att den blir 19 istället. Så den beskär sensorn så att du får bilden blir mindre. Det är samma när du beskär bilden i kvadrat. Då beskär du kamerasensorn på 4.3. Då får vi en bild som är 25 x 25. Och det är alltså utskriftshöjden så att utskriftsbredden blir samma som utskriftshöjden. Så det var lite kort om mobilkamera, telefoninställningar och hur stor bilder kan bli. Då har vi den andra kalkylatorn som är till för systemkameror. Är det tanken? Man kan använda den till vad som helst i och för sig. Men här har vi då alltså lite mer friare tyglar. Där vi kan lägga in våra egna megapixlar. Hur många megapixlar vår kamera har.
Och beroende på vilken storlek eller vilken typ av kamera som du har, så har du olika kameror har olika sensorförhållanden, olika sensorer och olika storlekar. Och då kan du själv fylla i det. Till exempel om du har en kamera som har 26 megapixel och du har ett förhållande på sensorn som ligger på 3,2. Då får du fram ganska snabbt hur många pixlar du har på bredden och på höjden. Sen kan du då fylla i vad du önskar för typ av kvalitet på dina utskrifter. Till exempel om du vill ha högsta kvalitet, kanske 300 dpi. Så kan du alltså få en bild som är 53 x 35. Så det ser ganska snabbt vad du får för typ av storlek på din bild. Så den är ganska straightforward också, ganska lätt. Men du måste veta vilken typ av sensor du har, vad du har för bredd och höjdförhållande på den. Det finns lite olika typer av kameror och olika sensorer. Så därför har jag gjort detta, så att du kan fylla i själv och få exakt vilken storlek på bilden ni kan få. Så, tack så mycket!